Ja men hur är det som är Sampe och välkommen ska ni vara till en snabb liten... Nej var det snabb? Så jag säger när jag går live. Välkommen till snabb liten infovideo om just nu är live på twitch.tv/sampe1. Välkommen till folk till en helt ny video. Idag ska jag visa er vilka jag kommer rösta på guldtuben 2017. Väldigt många urkända videos, många youtubers. Och jag, det verkar ha typ blivit en grej. Det har blivit en trend. Det har blivit trenden för 2017. Typ så här april. Fan vad coolt. Självklart ska ju Samuel veta hoppa på tåget och göra som alla andra för han är så jävla okreativ. Fy fan vad jag suger. Vi hoppar rätt in i saken helt enkelt. För som inte vet att guldtuben är din YouTube-gala som är en gång om året. Och den här gången är det riktigt, riktigt king. För jag ska fan det här med ett pris alltså. Skitsamma. Eller okej, så det kan man inte säga. Jo, det kan man fan säga. Jo, nu står jag upp något här. Ja, jag ska vinna. Jag ska vinna. Let's go. Nu kör vi. Så det ni gör är att ni går in på guldtuben.se. Ni klickar på nominera nu. Bam. Och sen är det liksom så här. Man ska nominera så här årets YouTuber, årets video. Vad som helst. Eller vad som helst. Det är massa kategorier. Jag tror det är 15 olika kategorier. Ja, 15 olika kategorier. Så det är skitnice. Jag kommer gå igenom nu vilket jag kommer nominera, rösta på, jag vet inte vad jag säger. Och jag vet att jag borde raka mig, shava mig. Det är ingenting ni behöver kommentera. Det kommer alla göra ändå, men skit mig. Årets youtuber, vem kommer jag nominera där? Eller vilka rättare sagt. Alltså helt enkelt, de jag kollar på när jag liksom har tid och liksom bara chillar. Det är fan RMM, det är Random Maker Movies. Och jag tycker de gör tunga grejer. Och jag tycker absolut de förtjänar att bli nominerade till årets youtuber och vinna. Så Random, hallå, Random Making Movies. Sådär ja, årets video, vad kommer jag ta där? Och jag har sett väldigt många andra youtubers göra såhär vad de tog där och så vidare. Och jag själv snackar med grabben. Och jag när man tänker efter liksom, jag ser inte så jättemånga andra videos att välja mellan. Och jag kommer ta Cytros träningsvideo. Den video jag kommer ta är Cytros ett år av träning helt enkelt. Jag kommer nominera den här till årets videoklipp helt enkelt. För jag känner verkligen att själva videon har ett jävla syfte. Den här videon förtjänar absolut att vinna. Det tycker jag verkligen. Men nu kanske ni tänker, ja men Sampe, du har ju också gjort en sån här video när du var pinne och fick bicko sen liksom. Och ja, jag vet. Årets stjärnskott, den här är klurig helt enkelt. Den här är jävligt klurig. Tänker man så här, alltså när man ska nominera en YouTube-kanal som har liksom växt i raketfart verkligen bara. Helt ärligt, jag har hållit på med YouTube nu i 4 år. Jag har gått jävligt långsamt för mig i alla år. Fram till typ 2016 i november, december. Där började det bara öka som in i helvete alltså. Jag skulle nästan kunna sätta mig själv här, men jag vill inte det. Jag vet att många andra YouTubers har satt mig på årets stjärnskott. Tack så jättemycket till det. Men jag vet verkligen inte. Alltså årets stjärnskott, det är väl typ, det är väl, jag känner typ så här. Hydra typ, alltså någon jävel som verkligen har bara bam exploderat, alltså verkligen flygit upp till rymden på riktigt, alltså bokstavligen liksom. Jag vet, Harakiri är någon som verkligen har, ni vet hur mycket jag diggar Harakiri. Och han är en grabb som verkligen har, han har hållit på länge, men han har, det är nu på senaste tiden han har bara verkligen kommit fram liksom. Liksom, sen han började livestreama, då har det blivit ett, eller alltså jag vet inte, jag tror han har livestreamat länge, men alltså det är, sen han började livestreama hela tiden typ, eller jag vet, okej, han kanske har gjort det skitlänge, ingen aning. Harakiri-gubben är verkligen någon, är någon som, alltså visst han har 16k subs, men hans livestreams ligger på flera tusen viewers. Helt galet vad han har växt. Jag tror verkligen på Harakiri. Jag röstar på det, Harakiri. Men då vill jag fan ha en Harakiri-kar av dig alltså. Årets stjärnskott, Harakiri. My fucking man. Jag har inte sett någon annan rösta på han. Och jag känner att Harakiri, jag langar bickan till dig. Men då ska jag fan ha en Harakiri av dig, okej? Okay? Årets serie, den här är lite rolig. Den här är lite rolig. Okej, okay, jag vet att typ alla har röstat på gissa youtubers. Och jag kommer också göra det. Gissa youtubers. Gissa youtubers med Matte och Johan. Ja, det är fan det roliga som finns alltså. Det är på riktigt alltså. Det är Johan Pepp. Åh, nej. Det är så här, det är så här bilder ska man gissa vilka youtubers är. Den alltså den serien alltså på riktigt, den är fan king. Den är legit som fan alltså. Årets style video. Jag har fan ingen aning. Jag tror inte jag kollat på en enda style video på under senaste året alltså. Men om jag får fan style video, vänta, vi har så här. Yeah, hello. Ja, ah, hej. Årets style video, vem ska jag ta där? Sara Larsson. Sara Larsson, hon gör inte ens YouTube antar. Aha, okej, okay, men vänta, vi går in på Splay Style och ser vilka som är med. Ja, vi går in på Splay. Nej, säger vi. Vi går in på Splay Style och så tar vi random.org och nu sätter vi musen på så här. Och nej, nu kan jag gå in på någon här. Men du vill inte anmäla eller göra någon cringe person. Det är inte cringe. 1, 2, 3. Var det 10 gånger 5? 10 gånger 5. Ja. Det är 10 såna här då. Nej men kolla, först har vi 1 till 10. 1 till 10. 8 blir det, rad 8. Då är det 1, ja då blir den 8. Ja, ja, det är Thomas. Ja, det är Tompa, my man. Jag har ju gått i samma klass, va? Nej, du har det, va? Ja. Ja. Och sen 1, 2, 3, 4, 5. Ja, nu är det 1 till 5. 1 till 5. Och vi, här är 1 då. 1 till 5. 4. Piku. Åh! Hur är det? Hej allihopa!
allihopa, jag är tillbaka och jag är här med... Jag har aldrig sett den här början. Ja, inte heller gjort det. Och hon är inaktiv, det gillar jag. Ja, men Picku, du får min röst på årets style. Sådär. Årets musikklipp. Den här är... Nummer är den YouTube-videon som har ett fokus på musik genom att länka... Men vänta lite, vem är det som gör... vad heter han? Det är Daniel. Daniel Norberg. Han förtjänar här om någon. Vilken ska man ta då? Den här tar vi, helt seriöst. Alltså han lägger ner så jävla mycket... Eller det är han och hans brorsa till mig tror jag. De lägger ner jävligt mycket tid och jävligt mycket tid, helt enkelt. Det här kan man väl ta som musikklipp? Ja, det kan man göra. Yes, årets collab. Jag vet inte fan, alltså det får fan bli Matt och Johan alltså. Matte och vänta, Mattes Mush. Men jävlar, El Chili. Alltså jag vet inte, kan man skriva så här? Ja, jag tror det fan igår. Årets humor. Årets fucking humor. Den är svår. Men jag Mattes Mush har fått mig att garva så jävla många gånger. Alltså jag måste bara lägga den. Matte, my man. Alltså jag tänkte nästan skriva my man där, men ja. Årets löfte. Nu är det en YouTube-kanal som har max 20 000 prenumeranter. Som du anser är Sveriges nästa YouTube-kanal. Helt ärligt, jag vet fan inte vem jag ska ta på årets löfte. Så det blir svårt. Det är fan Harakiri. Det är fan Harakiri här också tycker jag. Ja, det är Harakiri. Han är Sveriges nästa YouTube-kanal. Harakiri, my man. Jag tror verkligen på det, Harakiri. Årets gamer, här kommer vi till den. Jag kommer skriva in mig själv här. Eftersom att väldigt många tror att jag kommer... Eller att jag kan ta hem det här. Och många tror på mig. Många nominerat mig. Jag ser många andra YouTubers som gör sådana videos. Och då har ganska många skrivit in mig här. Och verkligen stor tack till alla som gjort det. Big shout out till er. Ni vet vilka ni är. Det är Frolle, det är Olle, det är... ja, förlåt om jag glömt dem nu. Men det är Sajan, liksom det är... Stort jävla tack. Tack som fan. Sorry om jag glömde dem nu. Men tack så jättemycket. Joel Wetzel också. Tarsan också. Såg jag också gjorde. Tack som fan till alla som har skrivit in mig här. Och tror att jag kan vinna här. Jag, alltså verkligen, det betyder verkligen skitmycket. Och till alla er som... har skrivit in mig här redan och har nominerat. Verkligen stort jävla tack. Och om ni inte har gjort det får ni jättegärna gå in och nominera mig som årets gamer. Jag tror vi har en chans. Och det vore hur jävla fett som helst. Alltså bara att bli nominerad skulle... Det skulle vara hur coolt som helst. Jag förväntar mig verkligen inte att vinna eller någonting. Verkligen inte. Men att bli nominerad vore verkligen jävligt coolt. Och då langar jag bickan. Jag kommer langa bickan till hela folket, glöm inte bort det alltså. Så jag tar mig själv där på årets gamer. För jag tycker det. Årets vloggare. RMM gör ju vloggar och jag, de, ja, vlogg 56. Jag tycker verkligen RMM är random making movies. Jag röstar på dem två grejer nu. Jag tycker verkligen de gör, man ser verkligen kvaliteten i deras videos. Man ser verkligen, men de vet vad de gör. Det är good shit. Det är inget snack om saken. RMM helt klart årets vloggare, absolut. Årets action. Det måste fan vara Vilda Väsby. Det måste vara Vilda fucking Väsby, my man. Vilda Väsby. Vilda Väsby är en grabb jag utmanade i en cheeseburger tävling där han skulle mixa cheeseburger och dricka, vilket är extremt jävla äckligt. Och han gjorde det. Men jag vet inte om han klarade det. Jag tror fan han gjorde det. Jag spydde i glaset. Jag vet inte om ni hörde det, men jag spydde. Nej, jag vet inte. Men jag har skitsamma. Det spelar roll om han klarade lite. Vilda Väsby, årets action, helt klart. Action. Alltså han gör sjuka grejer. Han gör fan helt sjuka grejer, den här grabben. Det är helt sjukt. Årets Facebook. Jag frågade mina polare innan. De bara, med JLC. JLC. Ja, det är JLC helt enkelt på årets Facebook. Inga konstigheter, helt klart. Årets Snapchat. Den här är svår. Jag såg att Krille ville att man skulle rösta på han. 75 000 brorsan. Var det inte du, Krille? Var det inte du som skulle köpa den för 100? Nej. Grattis till 75 000 sub. Nej, jag vet. Grannen Alex. Grannen fucking Alex. Gasa, horbil och allt sånt där. Grannen Alex, alltså jag har det på Snap. Och du får gärna accepta mig också så jag kan skriva lite till dig. För jag tycker du lägger upp riktigt roliga grejer ibland. När man blir så lite, man är lite ledsen. Man bara, du får mig att få ett leende på mina läppar. Tack så mycket grannen. Kung är du. Årets Instagram. Språk för alla. Helt klart. De gör riktigt roliga grejer. Riktigt coola grejer. Så språk för alla. Shout out. De förtjänar verkligen 110. Och det var det. Det var allting. Helt enkelt. Så ändra nominering. Ändra? Ja, jag måste ha varit inne förut sen. Men då, jag skrev ingenting förut. Ja, skitsamma. Sen är jag klar. Helt enkelt. Så vi ändrar nomineringen. Så där, bam. Du är det klart. Dela på Facebook. Nej, det vet inte jag. Ni får jättegärna nominera mig som sagt till Årets Gamer på YouTube. Det vore extremt fucking cool. Ni får jättegärna skriva om ni tyckte det var rätt fel.
Jävlar, vad var det där som bet till min nackjävel? Ni jävla mussla alltså. Tack så fan för att du glömde med videon. Glöm inte att följa mig på Instagram, ett samt vet vad det är. Coola grejer händer där, riktigt coola grejer händer där. Glöm inte att tumma upp videon om du diggar den. Subscribe om du är nya, så hörs vi i nästa video. Peace motherfucking out. Psh.